Ja, på min första abborre då. Jag tror den är fin alltså. Eller jag tror inte den är fin. Det är också kilo fisk alltså. Det måste vi bara väga. Ja, måste bara väga. Riktigt fin alltså. Måste ta hem den. Nej, det ska vi inte göra. Vi måste ta kort på den. Här kan man ismeta på båten här. Is och vatten här. Gör ett hål och pimpla lite. Klockan är riktigt tidigt på morgonen och om man är lite korkad så skulle man kunna tro att man ska ut och ismeta då. Om man då bortser från båten. Men nu ska vi såklart inte, utan vi ska ut och fiska abborre. Men jag tror det kan vara ganska trögt idag eftersom det varit minusgrader under hela natten. Så det blir nog ganska trögt. Men vi hoppas på 1 eller 2 eller 3 stora fiskar och om vi får det, då är vi nöjda. Jag kommer köra med en Flatnose Mini i färgen medium rare. Prova att börja med den och se om det funkar. Med en 7-grams-skalle. För att det är riktigt grunt här. Runt 1 meter så den inte går ner för långt i botten så är det bra med lätta skallar. Jag kommer också börja med Flatnose Mini, men jag kommer testa med i färgen Motoroid för jag har haft bra på denna färgen innan. Och det vi ska göra idag är att vi kommer fiska ett väldigt grunt område och sen så kommer vi försöka med hjälp av ekolordet hitta lite djuphålor. Så det kommer vara typ 1,5 meter till 1 meter runt om oss. Sen ska vi hitta typ djuphålor som går ner till typ 2 meter och där så brukar abborren stå. Och just nu så är det väldigt kallt i vattnet och då kan dropshot vara bra. Men eftersom vi inte riktigt vet vad abborren är just nu så kommer vi att köra typ med jiggar. Och sen om vi hittar dem och vi känner att de får lite hugg men att de inte hugger ordentligt, då kanske vi byter till dropshot istället. Men söka dem med flatnosen och sen när vi hittar dem kanske byta till dropshot. Det är planen idag. Så in i helvete! Oj, ta hoven då! Vänta! Oj! Ja, 13-1400 kanske. Jävlar! Står vi här och fiskar och så får vi ingenting. Ja, Tobbe fick en gädda men helt plötsligt så bara small det här. Det är en fining. Flatnose i Motoroid. Jävlar. Den är fin alltså. Vill du väga den? Ja, och länge som man fick en sån här fin. Jag har inte fiskat så mycket på senaste. Men man brukar inte få jättemycket fisk här, men ofta så är de stora när man väl får någon. Så den här tar vi vägen nu på meter. Jävlar, den är fin alltså. Ska vi ta en plastpåse här då? Så den inte skadas på vägen. $1240. Och kassen väger ungefär 40 gram, så 1 och 2 då. Exakt typ. Ska vi mäta den här då? 46. Ja, 46 va? Eller 47? Nej, 46. Ja, 46. Den är rätt lång alltså.
abborre första för dagen. Och den är stor! Andra för dem. Ja, men min första för dagen. Och men andra totalt för dagen. Den är inte liten. Den är fin. Det är riktigt fet abborre. Hoppas inte släpper nu här nu. Kan bara stilla lite så kan jag ta han. Ja! Åh! Shit! Det är typ lika stor som Philips. Ja, det är det. Kolla färgerna på den här. Det är sjukt. Ja, det är riktigt kallt ute så jag tog på en sån här jigg utan paddel. Lite lugnare. Och då tog det inte många kast, typ 50 kast. Sen högg den här fina. Ja, det är som min typ. Lika Ja. stor. Något i den stilen. Kolla vad fin. Ja. Ska vi väga den här då? Se om man är större än Philips eller inte. Vänta, nolla först. Det står ju redan 2 där något. 1,12. Minus 40. Ja, typ 1080 då eller någonting. Ja. Ska vi ta och släppa i den här då? 1080 gram eller något, 43 centimeter. Rätt fin fisk. Fet och fin. Min första borre för dagen. Det hugger inte mycket, men det är stora fiskar när det väl hugger. Och feta. Nu vill vi ha en lång och fet fisk som väger mycket kilo. Kände bara kom och sög till det. Jäklar vilken huvud det blev. Det här kanske är stor hörni. Jävlar. Den där är ju fin alltså. Helvete, den här fan 1,5. Nej, ner. Jag bara kastade ut så jag jiggade lite, sen så bara högg det till. Det var mothugg. Det var så här astungt så jag trodde det var en liten gädda först. Men det visade sig vara grisabborre nu. Den här är inte liten. Fast den är inte enorm heller. Men wow, alltså den är inte liten. Riktigt fin borre alltså. Jag tror den kan vara upp mot 1,5 kilo. Med tur. Det måste vi bara väga. Ja, måste bara väga. Riktigt fin alltså. Måste ta hem den. Nej, det ska vi inte göra. Jag måste ta kort på den. Kolla. Kom röstmackor ifrån. Häftigt. Ta kort då. Ska vi ta och väga och mäta den här och se hur stor den är. Riktigt fin höstabborre. Ja, riktigt fet också. Fet buk. Det blir kul att väga. Pendlar med 1,50 och 1,48. Ja, 1,49 då. Det är min största abborre i år. 1,49 är på min största. Den är så fet så jag måste mäta den på undersidan här för buken är så rund. Ja, och 46 också. 46. Kasta ut. Rycka hem lite långsamt. Mycket spinstopp och så. Sen så kommer de där och plockar upp den. Och då rycker till i spett och gör mothugg. Då har jag abborrarna. 2 stycken jag nu. Båda stora. Ja. Nu har Filip han. Har du den? Ja. Den är stor. Oj, vad fin den. Stod här och Edvin hade precis släppt i sin stora där. Stod jag och satte på samma bete som han. Annan färg. Small denna på. Ja, den är fin alltså. Hög. Fin, den måste väga 12. Ja. Tog på den lilla. Kanske är lite mindre beten som gäller idag. Utan paddlande gång. Ja, för den sticker lite mer som en skadad betesfisk typ. Och väldigt fina färger nu på hösten här. Väldigt orangea och starka färgerna. Och tjocka för att mäta upp sig inför vintern. Jajamän. Nu ska vi väga den här och mäta och ta kort så släpper vi den. Den där abborren som Filip fick precis, den var 48 cm lång och vägde 1,36 kilo, vilket är en jättefin abborre.
Och om vi kan titta på ekolodet just nu så ser ni att det är 4,5 grader i vattnet. Vilket betyder att det är väldigt kallt. Snart så kommer isen lägga sig här om det fortsätter den här takten. Och det betyder att abborren är extremt trög, så gäller att fiska hem betet riktigt sakta. Och sen så ibland låter den ligga still på botten. För ibland den ligger still på botten, det är då de tar. Ska vi släppa i den här fina på 48 cm och 1,36. Där. Det är sjukt att alla abborrar vi får är alla över kilot. Så det är lite stört. Det är bara att fortsätta. Nu har jag också en fisk här, men det är min tredje gädda för idag. Och den här gäddan är faktiskt lite bättre, den är typ 80-90 cm. Så jag ska bara försöka landa den. Det är kul att få den på sån här. Stick igen ju. Det sticker, det är kul att få den på abborrutrustning, men det var ju inte detta jag kom för. Var det inte? Nej, jag tror inte Jag det. står ju och fiskar efter gäddor här, men jag får bara abborre. Hör alltså. Den drar på rätt bra. Den är tjock som fan alltså. Titta vad tjock den är. Lugn med det. Lugn. Detta är min tredje gädda och jag tror vi har fått typ 5 gäddor idag. 6 gäddor kan vi till och med ha fått, så vi har fått mer gäddor än abborrar. Men typ abborrarna som jag fått är dubbelt så stora som gäddorna. Och jag gjorde precis som Edvin och Filip. Jag satte på en sån här tumblershad på en vanlig jigskalle. Fiskade den riktigt sakta. Och sen så hugger det gäddor. Nu ska vi visa er området på Autoshot Liven som vi kör på. Och runt om oss så är det typ 2 meter. Och sen så fiskar vi djuphålen här på 3 meter. Men jag ska visa er på lodet. Så här ser stället ut som vi fiskar på just nu. Och vi har kört upp området. Men när jag fiskar på grundvatten så tycker jag om att ändra intervallerna. Så då går man in på Autoshot Live. Och sen så går man in på alternativ. Och sen så går man in på maxområde. Och just nu har vi 0 till 10 meter. Men eftersom det är så grunt här så kan man gå ner till 0 till 5 meter. Och då genast så ser man kanterna mycket bättre. Så här ser ni att här är det typ 2 meter. Och här i mitten så är det 3 meter. Och det är detta området som vi har fått typ all fisk. Och här är det 2 meter också. Så vi har bara åkt runt här och kastat. Och sen så hittar vi ett ställe med fisk, tar vi en markör. Så hittar vi ett annat ställe med fisk och tar vi till markör. Och det är så som vi jobbar. Bara nöta av de här djuphålorna. Nu åker vi ifrån lite här, så ska vi låta stället vila lite här. Så ska vi komma tillbaka hit om några timmar kanske och kolla om det hugger igen. Så vi får åka och prova lite nya ställen. Kolla om vi kan hitta lite nya stim med abborre. Alltså den är... Jag har på min första abborre då. Jag tror den är finast. Eller jag vet inte, jag tror inte den är fin. Det är också kilo fisk alltså. Där satt den på en flatnos. Fungerar alltid. Så fick jag denna på typ, ja den måste vara precis över kilo tror jag. Den är rätt så lång, inte jättetjock. Så det är nice. Men får man en abborre så får man flera. Den står inte ensam utan den står här bland flera. Det är bara frågan om de hugger eftersom det är så kallt. Fortsätter vi. Jag tror vi har en stor abborre här på. Vad blir det med hoven? Det är abborre. Den är stor med ju. Filip, hov. Den ser skitstor ut. Seriöst, den kan ju vara hur stor som helst. Om det är en abborre, ja. Ja, men det ser ut som det. Jag tror det. Och den abborre. Den är stor. Ja, den är stor. En 2. Lätt 2. Är det? Är du med Filip? Den där är stor, Tobbe. Helvete, vilken borre. 1,7 typ. Det var det du sa, du skulle testa. Jag sa så här, jag har fått en abborre idag. Och den fick jag typ en timme sedan och de hade fått 2 stycken var. Jag ska få den största då, sa jag. Det räcker med en fisk och jag ska ta den största. Här har vi den fina höstaborren.
Och nu ska vi väga och mäta den. Jag tror vi blir lite för uppspelta när vi fick den. Jag tror den inte väger så mycket som vi sa, men vi får se, man vet aldrig. Tar vi påsen. Den är nog över 1,5 i alla fall, det tror jag. Det är det fet. Nej, Nej. 1,44. Yes! Yes, den är inte större än min. Yes! Vi blev för uppspelta av denna. Jag skämtade att det var en 2 kilo, så då trodde typ Filip att jag var seriös. Och så sa han, Skyll inte på det. jo, jag skyller på det. Skyll då, Tobbe. Jag skyller på Skyll. Och då trodde Filip att men det var ju för du sa att de var 1,7. Men du kan se lite på det. Ja, men nu var det ju en 1,44, så det är ju en stor bärre. Ja, jag ska inte klaga. Detta är en sån här vi kom för, typ nästan. Men alla fiskar vi har fått har varit över kilot fortfarande. Alla 6 stycken. Och den är fan inte lång alltså. Den är 45 centimeter. Ja, det är hyfsat. Alltså det är hyfsat. Min var 46 va? Ja, det var 46. Rätt lika då. Ja. Fin abborre. Fin abborre. Ska vi släppa i den. Och det är så att sista ljuset så kan det vara jäkligt tätt. Så det är bara att släppa i den och sen så fortsätta köra. Kör vi. Hej då, hej då. Hej då. Och den abborren tog på jiggen som jag började med i morse. En 7 grams jiggskalle på en Flatnose Mini i färgen Motoroil. Ja, fungerar bra nu. Fått båda mina abborrar på den. Jag tänkte ta av den, men den får sitta på. Man får en fisk på den och så är det onödigt att bita. Så då bara fortsätter vi nöta. Ja, det blir en abborre här igen då. Skaplig eller? Ja. Jävlar. Bra! Det är bra, Filip. Ja då. Är det kilot eller Filip? Den är fin. Ja, gränsfall. Nej, vi har gått ner oss. Vi har fått den kanske som är under kilot. Vi får ju klippa linan nu. Det är för liten. Men det är svårt att klippa linan när den redan är hoven. Vi får klippa nätet till hoven, sen linan också, sen stick. Det är för litet för oss nu under kilot. Då måste vi nästan bara väga, Filip. Ja, bara få se. Det är nog fan inte över kilot. Du vill inte ens väga den. Nej, 9 typ. Släng i Filip alltså. Va? Tror på Motoroil Flatnose. Den är het idag alltså. Samma som mig. Fin med. Ja, den är vacker. Helt säker på att den inte är kilot. Den är för liten. Vi kan inte avsluta med en icke-kilotfisk. Nej, måste vi ta en större nu. På 2 kilo. Det är ändå en fin abborre även om det inte var över kilot. Den är Men, ju fin, den är ju stor och fin. men kolla vad hög den är. Riktigt fin kondis. Men nu ska han få gå tillbaka. Gör så här, bara den här lilla grabben har en pigg. Jajamän. Det här blir last cast för idag. Och det har varit extremt trögt. Vi har bara fått 7 fiskar. Men 6 av dem har varit över kilot. Och då ska man faktiskt inte klaga. För det är grymt.